Berg med Lotta Engberg. Ja, det har ju funnits sedan 2004, men det var först förra året som vi tv-tittare också fick dela den här underbara musiken, glädjen och bingo. Nu är det dags att öppna den här smällkaramellen igen för dagen med underbart väder och ja, titta själva på publiken. Allt är precis som det ska vara. Vi har en underbar uppställning av artister med Charlotte Pirelli, Lisa Nilsson, Markoolio, förstås Lotta Engberg själv. Här är säsongspremiären av Lotta på Liseberg. Lotta på Liseberg presenteras av Volvo personbilar, fritidsresor, Sportsom, cyklar, verkstad och tillbehör, och Bokamp, bostadsrätter med campingläge. Ja, men visst, nu är det dags! Nu finns det inte längre några brölande fotbollstrumpeter som kan stoppa oss. Inga askmolnar uppe som skymdar, hindrar synen för oss. Nej då, och våran prins Daniel, han har också fått sin prinsessa. Och här på Liseberg så blir det äntligen, det blir sommar och äntligen allsång! Det är äntligen sommar, sommar på Liseberg. Ingenting kallar vad bättre att ha. Sjung och var glad för det är allsång idag. Hela marken den blommar och näsorna har fått färg. Gung och vissar och säng. Har du sjungit upp idag? Ja, det har jag. Hur lät det när du sjöng upp? La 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 la. Ja, det kan bli bättre ikväll. Och sommarvinden har mojnat. Nu blir det en härlig kväll. Segelbåta på kryss. Och just dig vill jag kyss. Vi får följa tillsammans. När glada tonen hörs på Liseberg. Till våran allsångspremiär här på Liseberg. Är det någon mer än jag som har längtat? Ja! Det är jag. Jag tyckte nästan det var svårt att veta vad man har längtat liksom mest efter. Sådär. Sommaren, solen, publiken kanske. Sådär. Artisterna som står där bakom och bara väntar på att få komma in till oss. Men jag kan faktiskt erkänna på en gång. Jag vet vad jag har längtat mest efter. Givetvis vår underbara orkester under ledning av charmknutten Kurt-Erik Holmqvist! Hej Kurt-Erik! Åh, vad du tar i! Ja, visst gör jag! Det är underbart! Ja, men lite charmknutte är det ju. Ja, tack så mycket. Fast egentligen, alltså, först när jag såg det så blev jag blev riktigt orolig. Du blev orolig? Varför? Ja, ja, men jag såg på det och jag visste inte om att du var drabbad. Okej. Okay. Jag har ju försökt hålla lite hemligt och lite. Ja, men jag tänkte på askmolnet. Är det så? Ja, men du är helt grå i huvudet. Nu kommer den igen. Kommer något nytt nu alltså. Ja, men du, det är någon som har viskat i mitt öra. Stämmer det att du fyllde år igår? Att du fyllde år igår, ja. Ja, du gjorde det, va? Visste ni om det? Ja, så är det. Tack så mycket. Men det var fyllde du? Du fyllde 100... 104. Ja, det var 104. Ja. Jag har faktiskt en födelsedagspresent till dig. Har du det? Ja. Gud, ja, nu är det spännande. Ja, men då måste du lova att använda den på en gång. Med en gång? Ja, med en gång. För jag tänkte någonstans, du kan så himla mycket instrument. Men jag vet inte, kan du spela på en sån här, Kurt-Erik? Nej, men det ska väl inte vara så svårt. Här kommer jag. Ja, det är härligt! Momosilla! Sluta nu får du bli allsång istället. Vi ska börja givetvis med... Är det någon människa som förstår hur de orkar hålla på i 90 minuter? Blåsa den där. Göttmos. Vi ska börja med välkommen gröna granna, sköna, sanna sommar. Välkommen gröna granna, sköna, sanna sommar. Du kom så glad och det har varit kallt. Välkommen gröna granna, sköna, sanna sommar. Och slå dig ner och känn dig hemma. Överallt
sanden och leka gömma eller drömma så igen. Välkommen sanna, sanna, sköna, sanna sommar. Hej, låt oss duka och ställa till fest. Välkommen gröna grannar, sköna, sanna sommar. Se, låt oss höra till sommar är bäst. Välkommen gröna grannar, sköna, sanna sommar. Du kom så lagom, det har varit kallt. Välkommen gröna grannar, sköna, sanna sommar. Och slå dig ner och känn dig hemma överallt. Du i den ljumma kvällen hörs musik som lockar. En man som rockar någonstans. Och tusen dofter från ängen bara bockar. Så varför sitta och blott titta, ta en dans. Välkommen gröna gamla sköna sanna sommar. Nej, låt oss duka och ställa till fest. Välkommen gröna gamla sköna sanna sommar. Sommar, ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt, för då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar, jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snö.
fladdra till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag vill sjunga om Katarina till Träcklangs flöjter och Alsenbad. Men vindens toner blir sommarsånger. Jag bara lyssnar i Björklövs sång. Det går en vind över vindens sängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodi. Lisa Nilsson, Charlotte Rally och Markoolio. Kiitos. Min lilla finska pinne. Ja. Du ska bli pappa, Marco. Ja, det stämmer. I slutet av augusti. Ja, hur känns det för dig? Hur känns det för dig? Det känns jättekul. Jag ser verkligen fram emot det här. Ser du dig själv i papparollen? Absolut. Du gör det? Ja, det gör jag. Har ni funderat på något namn? Ja, vi har diskuterat lite, men vi har kommit fram till att vi väntar tills den ploppar ut. Men du, jag får bara fråga då. Om det nu skulle bli en liten kille som kommer. Ja. Får han heta Kurt-Erik? Ja, det är klart att kan han få göra. Ja, det får han. Om du blir killen så får han heta Kurt-Erik. Du, ja. Kulan då på magen. Brukar du liksom böja den ner och så brukar du sjunga någonting? Sådär. Ja, bira, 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 bärs, bärs. Nej, jag brukar inte göra det. Du sjunger inte då? Nej. Ingen sommar utan ragga. Jag har inte gjort det än, men kanske ska jag börja göra det. Kanske kan börja med. Kan börja med att göra det här? Ja, men då så. Här kommer Kulio! Riseberg! Jammar! Såja! Upp och hopp! Skaka rumpa. Respect to my people in Liseberg. Jaman, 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 jaman. Reggae-linen. Okej, nu kör vi. Ja, ja, ja. Nu uppe och still, vi gör vad vi vill. 5 veckor semester, nu är det chill. Ligga och gassa i Visby och jassa. Samla på nummer, springa runt och hassla. Ensam på morsan i stugan i Skanör. Pushar lite hellre, jag tror att jag dör. Midsommar ute bland kobbar och skär. Så vanligt däcka bland buskar och bär. Kartor, sunkigt och tält på kås. Här släpper våra svenska brudar loss. Ah, kom igen, ge mig allt jag vill ha. Det är på sommaren som jag mår bra. Det ska vara reggae på sommar. Och massvis med sol. Dricka hemsörd och cola i en uppblåsbar pool. Ja, det ska vara reggae på sommar. Lite lullig vardag. Sjunga na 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 na. Det är det jag vill ha. Är det då? Reggae. Ingen sommar utan ragga. Ingen sommar utan ragga. Ja, jag sa reggae. Bra där. Underbart, det går söd, härligt. Uteservering, mitt i stan. Sitta och softa, hålla span. Beställa in till Kastorstag. På kvällen grillfest inom park.
Najsa brudar, de är överallt. Åka båt i sött och salt. Bara glida runt i shorts och linne, även om det blåser en aning kallt. Ligga på stranden, bira i handen, försöka sola bort den vita randen. Pickning på en film, en flaska vin, och som märkligt när dagen spelar Thomas Edin. Det ska vara reggae på sommaren, om man svis med sol. Dricka hemkört och cola i luftblåsbar pool. Ja, det ska vara reggae på sommaren, lite lullig vardag. Sjunga na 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 na, det är det jag vill ha. Hurra! Reggae! Ingen sommar utan ragga. Jag sa reggae! Sommar utan ragga. Och vad är en sommar utan trubadur? Runt en brasa när solen gått ner. Någon önskar få höra en gammal låt. Då faller alla ner i gråt. Det ska vara reggae på sommaren, om man svis med sol. Dricka hemkört och cola i en uppblåsbar pool. Ja, det ska vara reggae på sommaren, lite lullig vardag. Sjunga na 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 na. Det är det jag vill ha. Göteborg! Reggae! Ingen sommar utan ragga. Ingen sommar utan ragga. Ja, jag sa reggae! Reggae, reggae! Ingen sommar utan ragga. Raggalinen! Nämen! Ja, jag sa reggae! Ingen sommar utan ragga. Jamen! Tack så jättemycket! Underbart, Liseberg! Ah, vad det är härligt att du är här, Markoolio, vet du det? Jättekul! Vilket drag det är! Vilken publik, verkligen! Ja, helt klart. Du, innan du lämnar och sätter bredvid tjejerna, så jag har en liten present till dig i och med att du ska bli pappa. Vi kan väl börja med att titta på en bild på dig. Det är ju ett litet tag sedan. Där ser ju nästan du ut som du är gravid, kan man ju säga. Ja. Så. Ja. Men då tänkte jag, den här lilla filten eller lilla tösen som kommer, om du kunde sätta på den här direkt efter förlossningen. Kan du göra det? Absolut. Så. Yes! Alldeles specialgjord till dig. Vi ska ta paus nu, men när vi kommer tillbaka så ska det givetvis bli mer allsång, massa mer. Ni kan passa på att skaffa en bingolott under pausen. Det gör ni på bingolotto.se. Och när vi kommer tillbaka, då blir det mer Lisa, det blir mer Charlotte och det blir mer Marco. Missa inte det, vi ses! Till ett Liseberg som bara kokar ner bakom mig. På plats står nu Markoolio beredd att sjunga Sven-Ingvars gamla hit, nämligen Sommar och sol. Är ni med då? Då kör vi! Sommar, sommar och sol. Har vi upp vinden och doft och kaprikol. Sommar, sommar och sol. Blå som viol. När livet blir för tråkigt och dagen blir för grå, då tar jag till ett eget litet knep. Jag får en liten ransa som jag hittat på, som handlar om det bästa jag vet. Sommar, sommar och sol. Sommar, sommar och sol. Kanske regnet bara öser ner. Då blundar jag och nynnar på en melodi som handlar om det bästa jag vet. Det är bra! Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft och kaprifol. Sommar,
Ja, Marco och sommar och sol. Hörrni, nu tycker jag ni ska lyssna lite extra. Ni kanske inte riktigt vet vad ni ska hitta på i sommar. För nu har vi världens grej på gång. Vi har nämligen en campingstuga som ska bli din där hemma. En campingstuga som är värd 300 000 kronor. Och vad vi gör är att vi ska försöka leta reda på Karin da Silva som befinner sig alltså någonstans på en campingplats runt om i landet. Så jag undrar faktiskt, Karin, var håller du hus just nu? Kan du inte ge oss lite ledtrådar? Hallå Lotta! Och visst är det helt underbart med semester? I sommar kommer jag att resa runt till 8 stycken olika campingplatser runt om i sommarsverige. Och om du där hemma kan lista ut exakt var jag befinner mig någonstans med hjälp av några ledtrådar förstås, så har du chansen att vinna en sån här tjusig stuga. Så samla familjen och spetsa öronen riktigt ordentligt nu. Med solen i ryggen. Idag är jag nära gränsen till ett av våra grannländer. Det innebär att man kan höra folk på gatan säga saker som... Göj, icke sånt. Oljepengar. Orten har också blivit känd för sina svårlösta mordfall som man kan läsa om i Gösta Unefelts kriminalroman. Har ni listat ut var jag befinner mig någonstans? Är det A. Skrutberget camping i Karlstad? B. Seläter camping i Strömstad? Eller C. Gullvik camping i Falun? Skicka ett sms till 720 30 med A, B eller C plus ditt personnummer. Alla rätta svar belönas med en chans att vinna en alldeles egen campingstuga. Det låter inte så dumt, va, Lotta? Nej, Karin, det låter precis hur bra som helst. Nu vet ni precis vad ni ska göra. Ni ska smsa till 72030. Och då skriver ni alltså först svaret ni har, om det är A, B eller C. Och sen ett mellanslag och sen era 10-siffriga personnummer. Det kan ni göra. Vet ni vad? Jag har faktiskt en sommarstuga till. En till er som sitter hemma där med bingolotter. Kika på första sidan. Det är serie- och lottnummer som gäller. Och har du då fått serie nu? Ska vi se om vi ser detta här. Serie 2572 och lottnummer 28622. Då har du en alldeles egen campingstuga. Häftigt! Hoppas du får det riktigt trevligt i denna. Nu ska det bli musik igen. Lisa Nilsson har vi på scenen på Liseberg. Det är helt underbart. Hon firar alltså 20 år i år. Och så många hittar som vi har fått vara med om att sjunga med om. Nu ska hon sjunga en till. Här kommer hon och sjunger varje gång jag ser dig. Du stod lite längre bort och vinkade in en bil. Och du såg åt mitt håll, men jag låtsas som ingenting. Men mitt hjärta slog, jag hörde varje slag. Jag vill komma nära dig och jag ska göra det en dag. Och vi växlar några år. Det var några artiga fraser om vädret. Sen gick du till ditt bord. Du satt och pratade med någon annan medan du vinkade på din stol. Åh, jag borde gått. Jag borde gett mig. Någonting hos dig höll mig kvar. Varje
fastnar orden i min mun. Jag försöker säga någonting klokt, men allting låter dumt. Och det händer varje gång jag ser dig. Tack så hjärtligt. Och Per Wessling på gitarr tackar vi också så jättemycket. Kom och sitt, vännen. Du viskade till mig, Charlotte, när Lisa sjöng nu, så sa du att man får såna minnen man hör. Ja, men det är så underbart. Och så sjunger du så fint. Så man börjar nästan gråta. Men kommer du ihåg vad du hade för minnen till den här låten? Ja, gud, jag stod ju i Hommatops camping, turistkiosken där, och lyssnade på Lisa. Det var så. Jag minns det som igår. Vi sjunger ju sommardänger här. Har ni någon sån där liksom som typ du, Lisa, vilken är den du minns bäst? Men det är faktiskt den som jag sjöng inledningsvis där, den här sommarsalmen, En vänlig grönskas rikadräkt, som för mig är min stora syster och jag och min styvmor, inte minst Monica Borfors. Vi har sjungit den i stämmor varenda midsommar så länge jag kan minnas. Och ja, men jag tycker det bara är, för mig är det skärgårdskobbar och total sommarlycka. Ni pratar ju ändå ganska lugna låtar. Så här. Jag vet att du hade också en annan favorit. Ja, alltså, Ta mig till havet. Ja. Det är ju också en sån lugn. Det är också, jag känner björkade logar. Var sitter du då någonstans? Sitter du i en båt och lyssnar? Eller Nej, men jag får minnen tillbaka från gamla dansbandstiden när man stod på björkade logar och sjöng och folk dansade. Ja. Så härligt. Det känns också jättemycket sommar för mig. Grönmålad båt är en sån också. Ja, det är dans på bryggan. Bra, och ingen kan texta med en grönmålad båt. Ja. Vad har du för någon, Marco? Den här... Hej Babriba, hej Babriba. Ja. Men sommaren är kort, tycker jag väl är bra. Men det ska vi göra sen. Det är jättebra. Men för att fråga då. Ibland, alltså sommardänger, kan jag tycka någonstans att de är ju inte alltid så himla himla bra. Alltså det kan vara så här, men det är som att man blir less på dem. Den här, vet du, nej, fågeldansen, kommer du ihåg det här? Ja, fågeldansen. Kan du stegen eller? Ja, någonting sånt. Som en skärv, snurra, snurra, varv på varv. Kommer du inte ihåg det? Jag får höra! Jag kan till och med texten. Det är bara så. Vill du dansa som en skärv, snurra, snurra, varv på varv, så kommer jag inte ihåg något mer av den texten. Okej, ni får en annan då. En sån här sommardänga som vi tjatade. Kommer man med dagatagat Macarena? Kommer den, dansa. Jag sjöng du. Kom med mig, Magdalena, gå och dansa. Magdalena, Magdalena, hej Magdalena. Är ni med? Hej Magdalena. Makaroner. Jävla dålig på att dansa, förlåt. Nej, du kan vara med i Let's Dance, helt klart. Vet ni vad? Från dessa hemska sommardänger. Alltså, nu ska du sjunga allsång tillsammans med oss, Lisa. Och det är en Evert Taube. Jag vet att du tycker mycket om honom. Jag tycker mycket om Taube. Ja. Och så har han ju sitt hus här också. Ja. Berätta, vad har du valt för något? Det här är en perfekt Taube-sång som heter Här är den sköna sommaren. Äntligen. Är ni med mig? Jag sjöng vid bondens knut, nu är sommaren här. Det är våren som är slut, sade bonden.
den så tvär. Över själen här i nord, jag och Sanna mina ord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Jag sjöng för handelsman när han stod i butik. Se nu blommar ju din strand och nu doftar din vik. Men han svarade burbus, ja du går i glädjehus. Men se krig och politik kan dra ner vår sorg till mitt hus. Men se krig och politik dra ner vår sorg till mitt hus. Jag gick jag ner i strand när de skutan förtöj. Se god dag på dig sjöman, hör du fåglarnas fröjd. Lisa Nilsson, och hon kommer att sjunga mer för oss ikväll. Vi ska ta faktiskt en allsång nu på en gång igen. Och jag känner någonstans att vi ska ta upp tempot lite grann, dra på det hela. Det ska handla om solsken igen, det ska handla om sommar. Östen med resten hade en jättehit som heter Hon kommer med solsken till mig! Och mig har hon lovat att komma hit och hälsa på senast när vi möttes in i stan. Ja, det var i våras som på en dansrestaurang. Sen har vi ringt varandra nästa dag. Mellan månen börjar solen skymta, se den smyga fram. Så det står nog inte på för så knackar på vad som inte kan. Hon kommer med solsken till mig. Och hela världen blir så underbar. När hon kommer och jag vet om solsken till mig. Hon kommer med solsken till mig. Jag väntar till av sommaren på solsken till mig. Solo! Får jag höra publiken applådera? Mm.
världen blir så underbar. Vet ni vad? Vi ska ta paus nu igen. Jag vill bara påminna om våran campingstuga som vi har. Vi letar ju reda på var Karin da Silva befinner sig någonstans i Sverige. Hon gav oss lite ledtrådar. Det var alltså en kustnära plats in till vårt grannland, och där har man också spelat in en deckarserie. Vet du det rätta svaret? Då kan du alltså vinna den här campingstugan som är värd 300 000 kronor. Då ska du helt enkelt svara A, B eller C. A om du tror att det är Karlstad, B om du tror att det är Strömstad, C om det är Falun. Och det skickar du till 72030 och skriver detta svaret, mellanslag och så ditt 10-siffriga personnummer. Nu ska vi ta paus. När vi kommer tillbaka, då blir det kärleksduett och mera allsång. Vi ses! Men nu är våran tid slut. Tack! Ja, välkomna tillbaka till Liseberg. Här skjuter musiken under pausen. Jag ska berätta lite mer sen vad som händer, så ni kan få reda på vad vi gör i pausen. Men nu ska vi sjunga en Thomas Ledinare ska vi göra. Häng på både Charlotte, Lisa, Marco. Här kommer Sommaren är kort. Är ni med? Sommaren är kort. Kom igen då! Det mesta är
Tusen tack alla gäster. Sommaren är kort. Ja, hörni. Sommaren är ju faktiskt inte kort. Jag påminner bara om sommarstugan eller campingstugan som vi har, som ni kan smsa in på. Passa på att göra det. Det vore väl häftigt att ha en sån alldeles, alldeles själv. Nu har ni alltså 10 minuter på er kvar att smsa. Ni som sitter med bingolotter, kika på första sidan igen. Det är serie- och lottnummer som gäller. För nu har jag en sprillans ny Volvo V50 Drive-E. Och har du då rätt serie- och lottnummer, då är det 2576 och lottnummer 27035. Då har du vunnit denna. Nu ska det bli en riktig sommarklassiker. Ni minns musikalen Grease, alla sångerna vi har sjungit med. Nu ska vi föra en av de låtarna och vi har plockat fram vår alldeles egna John Travolta här i Lisebergskören. Erik Mjönes, här sjunger han tillsammans med Charlotte Trelli. Här kommer Summer Nights! Summer lovin' had me a blast. Summer lovin' happened so fast. I met a girl crazy for me. I met a boy cute as can be. Summer days drifted away to all the summer nights. She nearly drowned. He showed up, clutched it around. Summer sun, something's begun. But all the summer nights. Tell me more, tell me more. Was it love at first sight? Tell me more. Did she put up a fight? Took a bowling down the arcade. Still be friends. Then we made our true love vow. Wonder what she's doing now. Summer dreams ripped at the seams. Oh,
Publikens jubel för Charlotte Perrelli och för Erik Möre som ställde upp nu när Alexander Rybak tog och blev starsjuk ikväll. Jätte tack till er båda två. Vet ni vad? Nu ska vi spela bingo. Nu tutar Kurt Erik i sin trumpete. Vi ska spela bingo ska vi göra. Och i år så är det lite extra speciellt. För vi har nämligen ett specialspel som vi ska spela direkt på scenen. Ett högre eller lägre spel. Där någon varje vecka ska få komma hit och spela om 250 000. Jag ska berätta mer om detta senare. Ni ska få träffa henne också. Men först ska vi kolla in vad vi har för högvinster på våran bingolott. Ni kikar och ser. Här ser ni då att vi börjar med en resa till Maldiverna. Inte så illa, värden 60 000. Vi har också en resa till Öland. Mallorca kan väl sitta bra. Och så har vi då kontanter, 25 000, 10 000 plus massa mer. Detta kan ni alltså vinna när vi spelar bingo. Och nu säger jag välkommen till våran första högre och lägre spelare. Välkommen Kristina Sundin från Hägersten. Tackar så mycket. Tackar. Hey. Jag ser du, vilket folk har framför dig. Va? Hur känns detta för dig, Kristina? Det känns helt fantastiskt. Har du sjungit med oss? Ja, dålig på att sjunga, men jag har... Men du är bättre på att spela? Ja, det är det. Det är du, ja, härligt det. Det är alltså 250 000 kronor som står på spel. Och vad som gäller för dig nu, Kristina, det är alltså att varje gång det kommer en bingosiffra så ska du gissa om nästa är högre eller lägre. Och det kommer att öka på summan hela tiden. Och får du in fulla potten, då kommer du upp i 250 000. Jaha. Känner du dig redo? Jajamän. Jajamän. Då gör vi som så att Kristina, du får ställa dig på plats vid din pulpet. Och jag säger till er där hemma, ni som är sugna på att komma hit och få stå just där Kristina står. Alla kan ringa, det är bara att ringa. Telefonnumret är 099 315 80. Så kan det bli du som står här alltså. Men nu ska vi köra igång bingot. Jag säger lycka till dig Kristina och vänder mig till Erik. Är du klar att leverera våra nummer? Jag är redo. Du är redo. Då kör vi igång. Här kommer bingot. Då ska vi se. Vi börjar med 44. 4-4. Och där tror Kristina att det blir högre nästa siffra. 44 alltså. Då ska vi se om det blir rätt. Nej, det blir inte det. Men nu har vi en etta. Alltså enkel etta, Bertil 1. Och då blir det högre va? Eller hur? Ja. Jajamensan, titta här Kristina. Det blev enkel 2. Enkel 2, ja. Du satsar högre igen. Ja, jag har beställt det här. Det här är ju enkelt du. Ja då. Va? Ja. För rätt blir det. 3-0. Ja. Ivar 30, ja. Här gissar du högre igen. Ja. Ja. Då har du två duttar där på 10 000. Nej. 24. 2-4. Ivar 24, det blev inte rätt. Kristian, skyddar du? Du tror högre nu, ja. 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 Ni får hjälpa henne bakom här, hörni. Va? Och, 58. Ja. 5-8. Helt rätt blev detta. Och nu högre eller lägre, skynda dig. Lägre, lägre. Bra, helt rätt. 69. Nu då Kristina, högre eller lägre? Lägre. Ja, du hann. Bra. 19. 1-9. Ivan 19 och Kristina och ni sa att nästa är högre. Ivan 19 alltså. Det går ju bra det här Kristina. Ja. Va? 7. Enkel 7. Ja, Bertil 7. Men då tror du högre sen, ja. Ja. Du vet att du förlorar ingenting om du... Nej. Ja. 70. 7-0. Olof 70, ja. Här gissar du lägre. Vad cool du är, Kristina. Ja. Ja. Ivar. 26. 2-6. Och Kristina kommer upp på 25 000. Och tror att nästa siffra blir högre. 26. 2-6. Olof. 73. 7-3. Olof 73, ja.
Och Kristina satsar lägre. Det borde ju gå in, eller hur? Bertil. Tre. Jajamän. Enkel tre. Säkert kort. Niklas. 36. Trea, sexa. Bra, Kristina. Du satsar högre igen. Nu är det bara en som fattas och du kommer upp till 50 000, vet du? Ja, så är jag. Ja. Olof. Ja. 66. Sexa, sexa. Ja, satsa vidare. Lägre, ja. Det är bra, ni hjälper till. Gustav. 49. Fyra, nio. Gustav, 49. Nu är hon uppe på 50 000 och satsar på lägre efter Gustav, 49. Ja. Bertil. 14. Etta, fyra. Hon satsar vidare. Nu är det högre. Fattas det två på 50 000 när nästa siffra kommer och blir... Gustav. 52. Femma, ja. Två. Vilken succé! Nu satsar du lägre, Kristina. Efter 52. En till. Och du närmar dig 75 000. Niklas. 41. 4, 1. Kristina, går det bra med nerverna? Ja, ja, de så lämnar så. Jag hemma. Ska se om det blir högre. Ivar. 29. Nej, det är inte. 2, 9. Ivar, 29. Högre eller lägre? Satsa högre. Högre, ja. Bertil. Nej. Sexa. Enkel sexa. Enkel sexa alltså. Satsa högre igen. Kom igen nu. Upp till 75 000, Kristina. Niklas. 40. 4, 0. Ja, skynda dig att satsa. Högre eller lägre? Lägre satsar du. 75 000 är uppe på, Kristina. Ja. Passar precis. Det passar precis, ja. Bertil. Femma. Enkel femma. Enkel femma. Kristina satsar och jag säger till er som får bingo. Ring alltså 099 445 45. Jag har vinster till er också. Nu ska vi se. Niklas. 31. Trea, etta. Kristina uppe på 100 000. Nästa, och här är det bingo! Kristina! Vänd på det, får vi se på dig. Vad härligt! Du, 100, jag måste få fråga dig. 100 000 kronor, vad ska du göra för pengarna? Jag har inga problem med pengar. Nej, du har inte Nej, det. Så. Det blir för det första lite guldkant på tillvaron för oss. Det är du väl, Kristina. Vi ger dig en stor applåd. Kristina! Och jag påminner till er där hemma. Vill du komma hit och stå där Kristina har stått, spela om en kvarts miljon, då ska du ringa till mig 099 315 80. Häftig känsla att stå här, kan man ju lugnt säga. Nu ska vi sjunga allsång igen och det är Charlotte Perrelli som ska sjunga tillsammans med hela Lisebergspubliken och er där hemma. Redo, Charlotte? Här kommer jag tror på sommar. Fortast och blekast vintersol, finns en december dag. Kallas för Thomas svindlaren för att hans tro var svag. Sommarhus med täppa och med lindasus, med svin.
vilken härlig skön känsla. Vi ska ta paus nu igen. Alltså det är ju så att tittarna hemma, de vet ju inte riktigt vad som händer i pausen. Nej. Men vi kan ju nästan inte avslöja det heller. Nej. Eller kan vi det? Jo, det kan vi. Okay. Om vi vill så kan ni efter programmet gå ut på tv4.se så får ni se vad vi håller på med under pauserna. Du ska sjunga Hero snart. Kanske. Kanske. Vet du vad? När vi kommer tillbaka så ska vi göra ett riktigt, riktigt hejdundrande slagerslut. Missa inte detta. Vi ses då. Välkomna tillbaka till den sista akten av Lotta på Liseberg. Kommer ni ihåg den här campingstugan som jag har pratat om? Karin da Silva har gömt sig någonstans i Sverige och nu vill vi veta det rätta svaret. Var någonstans befinner sig Karin da Silva? Ja, Lotta, vad tror du att jag är någonstans? Jo, idag får du ett vykort ifrån Seläters camping i Strömstad. Och alla ni där hemma som har svarat rätt har nu chansen att vinna den här campingstugan. Vinnarna i lotteriet meddelas personligen i morgon. Ha det gött! Tack för mig. Vi ses nästa vecka. Ja, det gör vi, Karin. Vi ses nästa vecka. Och då åker du någon annanstans. Men det finns fortfarande en campingstuga till er där hemma. Vi berättar alltså vem vinnaren är senare. Också vem som ska komma och spela högre eller lägre. Men jag kan berätta vilka två personer som har vunnit 15 000 kronor var på bingot. Och det var Osmo Kardonen ifrån Finspång och Olle Gunnarsson ifrån Halmstad. Vi säger grattis, grattis till er båda två. Bra semesterpengar! Nu då! Håll i er, för nu ska det bli slagerfinal. För 21 år sedan så klev Lisa Nilsson in på Melodifestivalscenen och sjöng hamnade på en fjärde plats. Det är hon som ska få starta den här kavalkaden med både Charlotte, Markoolio och Lisa. Här kommer hon, sjunger sin melodi, du, Lisa Nilsson! Det är nu idag jag förstår att det liv jag levt hör till igår. Lite dröjande tog jag steg efter steg till den dagen du kom i min väg. Jag har kärlekens perspektiv sen du lärde mig lyfta med längtans vingar. Ska aldrig mer vända mig om. Och sen den dagen du kom har mitt liv förändrats. Och du öppnar min värld. Du ger mig ljuset som flytt, får mig födas på nytt. Och du värmer min själ, öppnar mitt innersta rum. Om du stannar en stund. Intressant. Ja, ja, men kanske lite väl bekant. Vi bygger upp till bryggan, min vän. Men det kommer inte riktigt än. För vi har en halv vers kvar att köra. En repetition som man brukar göra. Vi bygger upp till bryggan igen. Och här kommer det äntligen. Okej, låta.
det ska sitta som ett slag i magen. Det är ju värsta slagen. Silkenfinal! Alltså, vi måste få tacka alla vi som har stått på scenen ikväll. Lisa Nilsson, tackar publiken. Charlotte Perrelli. Och Marco. Och så hjälps vi åt allihopen att tacka vårt fantastiska band här. Våran orkester under ledning av Kurt-Erik Holmqvist. Vet ni vad? Nästa vecka så kör vi igen. Och då ska vi sjunga melodier som liksom har hämtats från ovan, liksom lite högt upp i det blå. Och då kommer Robert Wells hit, Linda Bengtzing, Velvet och Joel Alme. Så missa inte detta, det kommer bli ett underbart. Tack ska ni ha, publiken! Är ni med? Låt hjärtat vara med. Att du har beror på dig. När du tycker någonting kommit på kring. Ja, då är det tid att le. För än finns det hopp. En på jorden i sin lag. Ingenting är fullt så fel som du tror. Så syster och bror, hus var. Om du tappar detta spåret. Allting bara blandar sig. Ta och lyft dig själv i håret. Och det ordnar sig för dig. Glöm inte bort, glöm inte bort. Låt hjärtat vara med. Glöm för aldrig inte det. Är du fattig eller rik som ett troll? Är du som din barn? Glöm inte det. Låt ditt hjärta vara med. Låt hjärtat vara med. Att det gör mig ro på dig. När du tycker om dig. Lotta på Liseberg presenterades av Bokamp, bostadsrätter med campingläger. Sportsson, cyklar, verkstad och tillbehör. Fritidsresor. Och Volvo personbilar